Viktor Henriksson. Jag sätter mig att skriva till dig, min lilla vän, ut i majmånens blomstrande kväll. Och små fåglar, det kvittrar lika glatt nu som förr, när vi bor och står lycklig också snäll. Jag sitter nu förskjuten ibland de fåglar små, inga vänner in vid min sida stå. Mina tankar de jagas till skyarna de blå, och mitt hjärta har det ingen vila på. Hur roligt är det icke att ha en trogen vän, men hur svårt att bli sviken utöver den. Ty större sorg finnes i vida världen här än förskjuten av den man håller kär. I ungdomens dagar man lever så förnöjd och instämmer ut i fåglarnas fröjd. När man på marken sitter vid sidan av sin vän, när som lärken spelar ut i gröna näng. Jag minns nog de dagar då jag och lycklig var, då du falska vännen vid min sida var. Du talade om trohet, på trohet du ej tänkt, endast falskhet ut i ditt hjärta känt. Nu slutar jag att skriva, ty kinden bliver våt, mina ögon de svider utav gråt. Nu räcker jag dig handen och bjud dig farväl, fast den sorgen mitt unga liv förtär. Om någon önskar veta vem detta skrivit har, jo en yngling från Jönsle han var. Mitt namn vill jag ej nämna, det är ju lika gott, kanske någon som ändå har förstått.